Hejsan! Idag ska vi se tre program och två nya serier börjar. Den första handlar om en farbror som heter Ragnar. Han är 32 år och han tycker att han är alldeles för stor för allting som är roligt. Så därför vill han egentligen inte alls vara stor. Helst skulle han kanske vilja vara ungefär lika gammal som Johan som vi får se i det andra programmet ikväll. Han är 5 år och han kan någonting som inte alla kan. Vad det är får vi se om ungefär 10 minuter. Och sen avslutar vi med en historia om en julgås. Men allra först ska vi alltså se farbrorn som inte vill vara stor.